Ja, det känns spännande och roligt att få prata om de här sakerna som ligger mig så varmt om hjärtat och har gjort det under så många år. Och den här utgångspunkten idag, det är alltså den här lilla skriften Möta barn på flykt som vi gjorde första utgåvan av den i samband med den stora invandringen 2015. Så den kom ut 2016 då. Det är UNICEF som ger ut den. Så nu har vi gjort om den och uppdaterat den till så att den ska kännas vara helt aktuell också när det gäller de barn som kommer från Ukraina. Där finns ju en hel del speciella saker att tänka på, inte minst juridiskt, med massflyktsdirektivet och allt vad det innebär. Så mina vänner barnrättsjuristerna på UNICEF, de har skrivit avsnittet just om de här juridiska aspekterna på det hela som jag inte kommer att gå in på idag, men som jag tror att många av er kommer att ha glädje av att läsa. Ja, den heter alltså Möta barn på flykt. Och jag tänkte på att när jag var lite ny, mera begrön i det här arbetet någon gång på 80-talet och vi arbetade i Beirut och sen byggde upp en mottagning för flyktingfamiljer i Lycksele uppe i Västerbotten. Då talade man ju på den tiden om flyktingbarn, som ni säkert minns. Jag skrev en bok till och med som heter Våga lyssna, att möta flyktingbarn. Vi har lämnat det begreppet nu och det vore så skönt tycker jag om vi kunde börja med att vara överens om det, att vi i fortsättningen pratar om barn på flykt istället. Och det är inte bara en rent ska jag säga, språklig sak, utan den står också för en syn på det här och en erfarenhet tycker jag under de här årens arbete. Nämligen, talar vi om flyktingbarn så blir det så lätt att man tänker nästan det som en diagnos, att det är en speciell slags barn som ska behandlas på ett alldeles särskilt sätt. Talar vi om barn på flykt istället så betonar vi att det här är vilka barn som helst, de är precis som våra barn. De är lika olika allihopa och de har också kanske en rad olika upplevelser, men de är också mycket speciella. Så de är i första hand barn. Och det här kan vara lite trösterikt, tänker jag också, att tänka därför att man tänker ofta att det krävs en massa specialkunskaper för att våga prata med de här barnen och närma sig dem. Men om vi tänker istället att det här är som vilka barn som helst, men barn som har varit med om en hel del väldigt speciella saker, så blir det på något sätt enklare allting. När vi började arbeta med det här då på 80-talet så var vi ganska inställda på det här med trauma. Alltså att vi var väldigt inriktade på vad har de här barnen egentligen varit med om? Vilka hemskheter har de behövt uppleva och så där. Och vi var ute efter det, vi hade för oss att vi skulle liksom fråga barnen om det, de skulle få berätta om det. För det var liksom bättre att prata om det än att det bara var att de behöll det här för sig själva i tystnad. Sen kom en reaktion på det här, om vi kommer fram på 90-talet, 20 började man istället prata om nej, vi ska inte hålla på och prata med barnen om det här, utan vi ska ta sikte på det friska hos barnen och leta efter det. Och så får det i så fall komma efterhand, om de skulle vilja prata om det här, de har varit med, så får de göra det och då ska vi lyssna förstås, men vi ska inte fråga aktivt om det. Utan nu skapar vi en frisk och härlig och fin positiv miljö och så hoppas vi att det ska kunna läka de här skadorna på sikt. Det där höll ju inte heller, visade det sig. Och nu är vi väl i en tid när vi försöker balansera det här. Vi brukar tala om att det finns både riskfaktorer och friskfaktorer som påverkar hur barnen mår och hur de kommer att klara det här också på sikt. Och det är viktigt att förstå vilka de här faktorerna är. Vissa är lite mer generella, andra är väldigt speciella för vissa av de här barnen. Men det kan vara ett bra sätt att tänka utifrån de här aspekterna. Om vi börjar med riskfaktorerna, vad kan det vara för någonting? Ja, en sån här riskfaktor som jag som barnläkare gärna vill peka på inledningsvis här, det är att många av de här barnen som kommer till oss utifrån, de är faktiskt sjuka. Eller ja, det kan finnas vanliga, enkla kroppsliga sjukdomar. De är ofta dåligt vaccinerade. De kanske inte är mässlingsvaccinerade till exempel, eller det kan finnas andra grundläggande vaccinationer. Det har inte blivit av på grund av kriget, på grund av de här svårigheterna som har varit.
Och så det första som de här barnen ska erbjudas och som de också har rätt till, det är en hälsoundersökning. Och jag vill betona det här därför att det har slarvats en del med det på en del håll. Det finns en hel del barn som har fått komma hit och som har fått vänta alldeles orimligt länge innan de har fått komma på en vanlig hälsoundersökning. Normalt är det ju vårdcentralen som står för den, men man kan också delegera det här till en särskild enhet. Flyktinghälsan kallas det ofta för, vilket ju ofta är bra för det finns ofta mycket kunnig personal på de ställena. Men det viktigaste där som jag vill betona är att se till för allt i världen att de här barnen blir hälsoundersökta så fort som möjligt sen de har kommit. Då undviker vi mycket onödigt lidande. Vad finns det mer för riskfaktorer? Ja, då är det ju allt det här som de här barnen har varit med om. Och vi brukar, när vi tänker kring det här, dela upp det i tre kategorier. För det första som vi brukar tänka är, vad är det för våld de här barnen har upplevt? Vad är det för våldsupplevelser de har med sig? Och där brukar vi skilja mellan direkt våld och indirekt våld. Det direkta våldet är alltså våld som har riktats direkt mot barnen. Det är barn som har varit utsatta för beskjutning från krypskyttar eller som har skadats av granatbeskjutning, artilleribeskjutning, kanske av granatsplitter eller annat. Barnen har i alla fall upplevt att våldet har riktats direkt mot dem. Och vad som är särskilt svårt att ta in, tycker jag, det har varit för mig, det är det här våldet som avsiktligt riktas direkt mot barn, vilket har blivit ganska vanligt i de moderna krigen, inte minst till exempel i Ukraina, där man alltså riktar sig avsiktligt mot barnen och begår våldshandlingar mot barnen, gärna inför ögonen på föräldrarna. Man kan alltså tortera barnen eller man kan begå sexuella övergrepp mot barn och låta föräldrarna titta på, som är någon slags strategi. Och det är förfärliga upplevelser och det är sånt som blir jättesvårt för barnen att hantera, väldigt skambelagt och svårt att prata om. Det kan ta många år innan barnen är beredda att rätta på förlåten och kunna berätta lite om vad som faktiskt hände då. Det är det direkta våldet, men när man pratar med barn så brukar de ofta mera peka på hur hemskt det är med det här indirekta våldet. Alltså att jag blir vittne till våld. Jag får se hur... Ta ett exempel som jag har hört i olika varianter många gånger barn kan berätta om. Det bankar på porten till dörren och sen trängs och bryts dörren upp och in kommer ett antal män. De är ofta maskerade. De griper min pappa. De misshandlar honom grovt, släpar ut honom, slänger in honom i en baklucka i en bil, kommer tillbaka och våldtar mamman. De kanske inte rör mig då som barn. De skrattar åt mig bara och så sticker de. Alltså den sortens upplevelse där som alltså inte primärt är riktat mot barnen men mot de som står barnet nära är när barnen berättar om det minst lika svårt som det våld som riktas direkt mot mig. Jag brukar ofta tänka på en flicka som jag lärde känna i Beirut. En 10-årig flicka som bodde i samma hus som vi. Och som var duktig på att prata på engelska. Så vi blev lite goda vänner, hon och jag. Och under ett anfall med granatkastare mot vårt hus och det kvarteret. Så satt vi längst ner i trappuppgången som vi brukade göra med vattenflaskor och en radio för att höra vad som hände. Och... Då kom det väldigt grova träffar precis in till vårt hus. Det är förfärligt att uppleva bara det. Så frågade jag henne, är du rädd? Ja, så, är du rädd för att dö? Frågade jag, för jag var jätterädd för att dö då. Dö, sa hon. Ja, men det är ju krig, då kan man ju dö. Det är väl inte hela världen. Vad är du rädd för då? Nej, men tänk om alla andra skulle dö, om mamma skulle dö, om pappa skulle dö, och alla andra skulle dö, och så skulle jag bli ensam kvar. Vad gör jag då? Och det där var en riktig tankeställare för mig, för vad hon pekar på där, det är att den allra värsta rädslan, skräcken som många av mina barn har, det är att bli övergivna, att bli lämnade ensamma. Och så ska jag klara med det här själv. Det är ju barn som hamnar i det också. Så det är verkligen inte konstigt. Så det här indirekta våldet, hotet om det, är lika svårt som det som
träffar barnet direkt. Och det anknyter också till nästa, om vi har pratat färdigt om våld, så till det här med förluster. För det är ju det som många av de här barnen har varit utsatta för. De har förlorat en massa saker. Och ibland går det att förstå det. Låt oss tänka tillbaka på den här situationen jag beskrev nyss. Det där de som kommer mitt i natten och tar pappan och släpper iväg med honom. Om de istället misshandlar honom till döds och så lämnar honom på golvet och så sticker. Sånt händer också. Och då är han död. Och det vet jag, det ser jag. Och vi får begrava honom så fort som möjligt. Och så. Och det är en hemsk upplevelse i sig. Många barn i Ukraina har ju varit med om det här nu. Men den blir väldigt tydlig. Det är en konkret förlust. Jag vet vad som har hänt. Det är en förskräcklig sak som har hänt, men jag vet vad det är. Och jag kan förstå det. Sen finns det mera abstrakta förluster. Till exempel, om vi fortsätter och håller oss till det där exemplet. Nej, pappa dog inte. De försvann med honom. Och vi har inte hört av honom sedan dess. Han är borta. Det här är en alldeles särskild slags problematik, den förlorade förälderns problematik, att jag vet inte vad som har hänt, lever den eller inte. Och där barn ibland kan se som sin plikt att i det längsta vara den som ändå tror att han är vid liv. Där alla han, och så märker jag som barn, kanske mamma till och med har slutat tro att han lever, och andra säger nej, men det förstår jag, han kan inte. Så tänker jag, jo, jag hade göra visst. Och nu är det bara jag som tror det. Men det tänker jag fortsätta tro. Och gå och bära på den bördan. Det är också en sån där svår, mer abstrakt förlust. Som är svår att fatta för barn. Och det är här som är ganska typiskt för många krigsbarn. Att det är barn från kriget, om vi säger så. Att det är så mycket de har upplevt. Och det är så mycket av det som är så svårt att förstå. Och de har ibland inte heller fått hjälp att förstå det som har hänt eftersom de vuxna inte har haft ork att prata med barnen om det hela. Till de här mer abstrakta förlusterna hör också det som vi brukar kalla för trosförluster. Att man tappar tron. Man tappar tron på det goda. Och tappar tron på att man har en framtid. Man vet inte hur ska det bli. Det finns, tror jag, en slags väldigt djup liksom tro hos väldigt många barn i alla kulturer. Så de kan tänka så här, det finns alltid en kamp mellan ont och gott. Men till slut vinner nog det goda. Och alla våra berättelser, allt vi berättar för barnen, sagor och andra berättelser, har ju ofta det här budskapet. Ja, det kan vara väldigt svårt och det onda kan vara starkt och hemskt och förfärligt. Men till slut vinner nog det goda. Och sen att man då befinner sig i en situation där man säger, nej, det ser jag inga tecken på. Det är det onda som vinner. Det är en förfärligt svår förlust för många av de här barnen. Så det är om förluster. Sen vill jag peka på en sak till som många av de här barnen har fått vara med om. Och det är det vi brukar kalla för ökat ansvarstagande. Eller vi brukar kalla de här barnen för vuxenbarn. Barn som har fått ta ett orimligt stort ansvar för sina syskon. Ofta kan det vara en flicka, min erfarenhet, i de tidiga tonåren eller 10-12-åringar redan, som har, när familjen har trasat sönder, pappa kanske är försvunnen, mamma är deprimerad, och ta ansvar för småsyskon, men också för en ledsen, förtvivlad förälder. Tänker in i följande situation som jag varit med om, inte minst när jag jobbade på Rosengård som skolläkare där. Vi har en flicka som har fungerat ganska bra i skolan, låt oss säga att hon är 10 år hemma. Och sen uteblir hon, så hon kommer inte. Och då har vi alltid gjort så att då gör vi hembesök. Och så kommer kanske jag och en lärare, eller jag och skolsköterskan, eller en kurator, knackar på dörren. Och så kommer den här 11-åriga flickan och öppnar. Hej, hur är det? Du har inte varit i skolan på ett tag. Nej, men kom in, säger hon. Vill ni ha kaffe? Har du mamma eller pappa hemma? Men pappa, jag vet inte. Mamma ligger här inne och pekar
Och det är mitt på dagen, mamma har inte stigit upp riktigt än. Men kom ut i köket så sätter jag på kaffe sen. Och så tar hon liksom ansvaret och sen går hon in och pratar med mamma och förklarar att vi har fått besök och de här från skolan och du måste stiga upp nu och så. En sån där vardagssituation som, hon kan ju inte gå till skolan. Det förstår man ju. Hon kan ju inte lämna mamma på det sättet. Och det här är sånt som jag tror är så viktigt att förstå vad det betyder för barn. Att få gå in, vi kan ibland beundra de här barnen på ett sätt. För vi tycker, åh vad starka de är. Ibland har man kallat de här barn maskrosbarn. Det tycker inte jag är någon bra bedömning. För det här är barn som kanske, de är starka och de gör en fantastisk insats. Men de kan komma och få betala ett ganska högt pris för det här på sikt. Inte bara det att de missar skolan och sådana saker och kompisar. Utan så mycket kraft går åt till att liksom ta hand om de andra i familjen. Men vi vet också att de här barnen, det finns forskning som visar det, att när de är väldigt starka som barn, men sen när de kommer upp i vuxen ålder så är det som att de på något sätt har, de har så mycket erfarenheter och tar mycket ansvar så att de orkar inte med det längre. Och de kan till exempel få svårt i nära relationer. Därför att våga gå in i en nära relation till en annan människa, det innebär ju att man liksom lämnar det över sig. Man måste våga vara svag då. Och det har man aldrig kunnat vara. Man har alltid varit den som ska ta ansvar. Så då kan man få sådana bekymmer senare. Jag ska inte överdriva det. Men det här är en sak som är viktig att tänka på. Det är att vi inte får förstärka det här. Det vi måste förmedla till barnen är, jag ser dig. Jag förstår, du gör en fantastisk insats nu, men du, kom till mig och prata, du, jag finns här. Och framförallt att inte förstärka det här och liksom, till exempel inte använda de här barn som tolkar, vilket är lätt hänt. För de gör sig till tolkar, det är de som liksom träder fram och ska förklara för oss hur familjen mår. Och då kan det vara viktigt att säga, det är jättebra, men nu vill jag prata med din mamma, det är hon som är din mamma. Och då ska vi ha en tolk så att hon verkligen förstår vad jag säger. Ja, det här är lite av de här riskfaktorerna. Men så finns ju också friskfaktorer att hålla ögonen på. Och det jag först vill peka på där, det är också som alltså hjälper barnen att klara och hantera det. En sak som jag tänkt på att det tycks ju vara så att vissa barn har en otrolig överlevnadsförmåga. Alldeles av sig själva. Det är väldigt svårt att liksom förstå riktigt varifrån det här kommer. De hittar sina strategier att hantera det här faktiskt rätt mycket på egen hand. Vi brukar prata om resiliens, resilience på engelska. Den här inneboende motståndskraften. Om jag tänker på, jag kom tillbaka till den här flickan som jag satt och pratade med längst ner i trappuppgången i Beirut. Efter ett tag så ser jag att hon sitter och ber när granaterna faller där utanför. Så då frågar jag henne det. Ber du? Ja. Vem ber du till? Hallå förstås. Och så tittar hon på mig och säger, men inte till den där Allah som vuxna tror på. För den tror inte jag på. För de tror att han ska göra så att det inte blir något krig. Men det kan han inte. Nej, men varför ber du då? Jag ber att han ska vara med mig. Det finns en amerikansk journalist som heter Roger Rosenblatt som har åkt runt i världen och intervjuat barn. Och han har sagt att det finns inga människor på den här jord som ber så mycket som krigsdrabbade barn. Men de ber inte, skriver han, till den katolikernas gud som svävar över vissa delar av Belfast eller protestanternas gud som svävar över andra delar. De ber inte till den Allah som de shia-muslimska eller sunni-muslimska troende tror på. De ber inte, ja, så de ber helt enkelt inte till de här doktrinära gudarna som vi är vana vid. De ber till det han kallar för krigsbarnens egen gud som är någonting alldeles speciellt. Och det är alltså, jag vet inte hur man ska tolka det här, men barn hittar sina egna vägar som är väldigt speciella. Och jag brukar ibland säga, när jag får frågor på ålderns höst nu, vilka som har varit mina främsta läromästare, mina främsta inspiratörer.
Och då är det lätt, nu har jag nämnt den här flickan i Beirut, så jag har några till sådana där barn som jag har mött, som har lärt mig oerhört mycket om att överleva. Ibland har de tagit andan i mig, den här förmågan de har haft att överleva även i till synes omöjliga situationer. Så det är deras egen kraft. Men sen kommer vi inte ifrån att, och det vet vi också genom forskning, att den kanske viktigaste faktorn ändå är att det finns stödjande vuxna i närheten. Det är klart att har man en förälder som finns där kvar och som även när man varit svårt pressade och haft det hur jobbigt som helst, ändå kunna vara ett stöd för barnen, vara kvar som förälder för sitt barn, så är det naturligtvis en enorm styrka för barnen. Jag vill också peka på att det kan finnas andra vuxna. Det har jag ofta tänkt på när jag pratat med de här barnen. Att de pekar ofta ut någon annan vuxen som för dem har kommit att betyda väldigt mycket. Det kan vara en lärare till exempel i skolan som de har tytt sig till. Eller det kan vara en mormor eller en farfar. Det kan vara, alltså det finns också såna här berättelser, det finns bland annat från andra världskriget och koncentrationslägren och sådär, där man sen i efterhand frågar, vad var det som gjorde att du överlevde trots allt de här förfärliga upplevelserna du hade som barn? Och då kan man de här i efterhand säga, jo, det berodde på, det var en person. Det var ett flyktingläger. Och då var det en kvinna där. Hon hette Moira. Hon såg mig. Hon brydde sig om mig. Henne kunde jag prata med. Och det var bara under kanske några månader. För sen försvann hon. Men jag kunde tänka på henne så. Hade inte hon funnits, så hade jag aldrig klarat. Ungefär sådana där berättelser. Och det har varit också en väldigt viktig tankeställare för mig. För det, jag har sagt till mig att vi vet aldrig riktigt när vi kanske, utan att vi förstår det själva, blir en sån här mycket viktig person för ett barn. A very important person. Jag brukar ibland säga att det kan vara så att varje möte med ett barn kan vara ett mycket viktigt möte för barnet. Kanske till och med livsavgörande. Jag försöker säga det till mig själv som barnläkare, som träffar barn kanske bara ibland sådär. Men det kan bli avgörande för barnet. De där mötena med mig eller med dig som bibliotekarie, som förskolepersonal, som sjuksköterska, barnen är, utan att vi förstår det själv. Det är det här med stödjande vuxna. En annan sån här viktig överlevnadsfaktor, friskfaktor, det är att jag som barn förstår vad det är som händer. Jag var inne på det redan tidigare. Att de här upplevelserna under krig och på flykt är ofta så förvirrande. Det händer så mycket och det är så kaosartat. Så det är omöjligt ibland, nästan också för de vuxna, att riktigt fatta vad det är som händer. Plötsligt sitter man, händer en massa förfärliga saker i ens omgivning och så sitter man plötsligt på tåg. Och hur hamnade jag här? Och sen är jag i en helt annan stad. Och så kommer personal som jag inte vet vad det är för folk, så säger de att du ska åka vidare. Och nu är jag här. Men vad är det som har hänt? Och varför? Och där kan det ofta, eller det kan bli så att de vuxna som kanske är med barnen inte har, de är själva så tagna och så förvirrade av det hela, men sen har de inte orkat berätta för barnen. Och de kan, det har ju också funnits sådana föreställningar länge också hos oss i vårt land, att det är bättre för barnen att inte veta. Jag ska inte berätta allt, det blir för jobbigt för barnen. Och då vet vi ju att när barn inte får veta, då börjar de fantisera. Då skapar de en egen verklighet som ofta är värre än verkligheten själv. Så det här är bland det första som när vi träffar föräldrar till barn på flykt, till barn som har varit utsatta för svåra traumatiska händelser, det är att du måste berätta. Du måste berätta så att de förstår vad det är som har hänt och förstår varför de är här hos oss nu. Och om du inte förstår det själv så behöver du hjälp
Då måste vi hjälpa dig att förstå och förklara. Vi har fått ganska mycket hjälp i sådana här situationer av modersmålslärare eller flyktingar, vuxna på flykt som har kommit tidigare och som har hunnit landa här hos oss och som har den här bakgrundskunskapen och engagemanget. De har ibland kunnat vara väldigt viktiga stödpersoner för de här familjerna och inte minst för barnen att berätta, förklara, reda ut. För det finns en slags, jag brukar säga det, att om man känslomässigt ska kunna bearbeta svåra traumatiska upplevelser så måste man först förstå dem. Man måste ha intellektuellt kunnat hantera dem först. Och annars har jag så svårt att känslomässigt handskas med det hela. En sån där riktig frisk faktor också som ansluter lite till det jag har sagt, det är faktiskt leken och fantasin. Jag har ofta tänkt på det att de barn som har haft kvar sin lek trots allt det här som har hänt, det är sånt man kan, när man är ute i världen, i krigsdrabbade områden eller i flyktingläger, kan häpna över att det finns vissa barn som fortsatt, de har lekt, de håller leken igång. Trots att det är omöjliga förutsättningar tycker man. Och så hittar de sätt att leka, och material att leka med och uppfinner nya lekar som går att leka i de här väldigt speciella förhållanden. Och det vet vi att de här barnen som har behållit sin lek, det är en viktig överlevnadsfaktor. Det är ett sätt för barnen att både hantera det som har hänt men också hitta, ha en annan värld, en möjlig värld att vara i som inte är präglad av allt det här andra. Så det är ju också någonting, jag kommer tillbaka till det, som där vi alla kan göra en insats. Att hjälpa barnen att hålla leken och fantasin igång så gott det går med berättande, berättelser, sagoläsning, men också lek och aktiviteter, det som liknar lek. Och det, med det så är jag inne då på vad det är vi kan göra. När vi har, tycker att vi förstår lite grann, här har vi ett barn då, som vi har lärt känna så småningom och som har de här riskfaktorerna ser vi, och men också de här friskfaktorerna, det här som har hjälpt barnen. Vi har fått en slags bild av vem det är vi har framför oss. Vad är det vi kan göra? Och det är där vi då redan på 80-talets slut i Beirut, när vi undervisade barnhemspersonal där, behövde ett slags enkelt verktyg för att liksom ha kvar några minnesregler för vad som var det viktiga i allt det här. När vi skapade den här så kallade stoppmodellen. STOP, stopp, det där vägmärket stopp, det vet ni hur det ser ut. Det finns ju överallt på jorden, alla vet vad det är för någonting. Och då tänkte vi att vi gör ett sånt märke som vi håller upp. Och stopp betyder att vi måste stoppa de kaotiska cirklarna i barnet. Och sen betyder varje bokstav då någonting. Det är på engelska men det är lätt att förstå. Jag har gjort en svensk översättning också men jag tar den engelska nu. S står för structure, struktur. Och det är det första och det viktigaste i allt möte med barn på flykt. De här barnen har, som jag varit inne på, en mängd kaotiska, svåra upplevelser bakom sig, ofta av olika slag. Det har varit väldigt rörigt i deras liv och det viktigaste och första de behöver, det är ordning och reda, förutsägbarhet, en dygnsrytm, komma igång igen, stiga upp på morgonen på en viss tid, äta på vissa tider, göra visst sådär, ha ett schema, en dagordning, en lunk. Och en förutsägbarhet. Man vet vad som ska hända. Och det är ju någonting som vi kan hjälpa till med. Vi som arbetar i förskolan och i skolan vet ju det här att de här barnen mer än andra behöver den här tydliga strukturen i verksamheten. Barn som är tryggare och har en annan bakgrund. De kan man ibland hålla på och improvisera med och hitta på helt plötsligt någonting helt annat än vad man hade tänkt göra och sådär. Och ändra på dagordning och schema och så. Det brukar de klara ganska bra. Men just de här barnen får svårt med det. De behöver
Lugn, ro, ordning, reda, struktur, tydlighet. Men också det här att man vet vad som ska hända. Och det här är ett av de här stora problemen för barn på flykt. Att de inte vet, kommer jag få stanna här eller inte? Hur ser min framtid ut? Det de mest av allt behöver just det här får de inte. Och det kan ju till och med i värsta fall vara så att de först bor på ett boende någonstans och så kommer någon och säger efter 2 månader att ni måste flytta till en annan kommun eller till ett annat boende. Och så blir det en ny flytt. Och fortfarande vet jag inte vad som är slutpunkten och var det ska hamna. Om det ska tillbaka eller så. Och det är ju, det här är svårt för de här barnen. Men det är sånt vi får arbeta med på annat sätt. Men vad vi kan göra i vardag, det är ju att skapa ändå en någorlunda trygg struktur där vi är. Så att varje dag får en slags ordning. T står för talking, att tala med barnen. Och det här är då ett ganska svårt område som jag skulle kunna prata länge om. Men det finns innehåller ett par olika saker. Det första är då att berätta för barnen, det har jag redan sagt, berätta för barnen vad det är som har hänt och hjälpa dem att förstå verkligheten. Och sen har vi det här att lyssna till barnen själva. Och där, det här är känsliga och svåra frågor. Hur mycket ska jag prata med de här barnen om det de har varit med om? Ska jag fråga aktivt? Ska jag bara vänta och se om de berättar någonting själva och i så fall vara beredd att lyssna? Det här är inte enkelt och det beror lite grann på vem man är, vad man har för utbildning och erfarenhet av det här också, hur man kan hantera det och vilket barn är. Det krävs ganska mycket känsla i fingertopparna och svårt att ge några riktigt tydliga regler. Några saker vill jag säga. Det som jag tycker jag har haft stor hjälp med av det är att börja med att prata om alldagliga ting. Och när man då pratar om det de har varit med om förut, att be dem berätta om till exempel det jag gjort så. Du är alltså nyfiken på det där huset ni bodde i. Hur såg det ut? Kan du berätta innan allt det där hände, men hur det var förut? Kan du rita? Förklara? Hur många var ni? Vilka var det som bodde där? Hade du någon kompis? Vad lekte du för någonting? Och det där är en sak som vi ofta glömmer, för då börjar jag ofta bara säga, om jag hade en kompis, fast jag vet inte var hon är. Eller jag försöker nå henne nu. Hon hette det och det och så. Det är en av de där förlusterna som vi inte alltid tänker. Vi tänker på vuxna som barnet har förlorat, men ibland inte det här, de andra. Men det är sånt som är ändå ganska, inte så laddat, det kan man berätta om. Och då när barnen berättar om de här positiva sakerna som har varit, berätta om din skola. Hur var den? Vad hade du för lärare? Vad gjorde ni där och så? Om du jämför med hur det är här, vad är det för skillnad? Så, då händer det efter ett tag när man byggt upp en förtroende, så rätt vad det är, så säger barnen inte mer. Kommer in på något helt annat som är mycket svårare. Och då har samtalet kommit igång. Och sen kan man ofta bara följa med och vara med där barnet är. Sen finns det ju barn som behöver mycket mer av det här. De är viktigt som barn som uppenbarligen inte alls mår bra. Och det ser vi ju så småningom. Och de barnen behöver mer kvalificerad hjälp av en kunnig barnpsykolog kanske. Som är stor erfarenhet av att arbeta med mina barn. Men jag lämnar det här idag. För den här skriften Möta barn på flykten vänder sig mera till oss i menig man. Med de här mera enkla. Frågorna, det vi alla kan göra. Så det är talking, T är talking, men där har vi lagt till också time, att låt det ta den tid det tar. Vissa av de här upplevelserna som jag var inne på, till exempel grova övergrepp, det kommer att ta lång tid innan man är beredd att prata med dem. En sak som jag vill nämna i det här sammanhanget, det är att ibland kan det vara så när man har lärt känna de här barnen att man efter några månader så berättar barnet en helt ny version av det som har hänt. För då kommer vi in på det här svåra att tala barnens sanning. Och jag brukar tänka att de gör alltid så gott de kan. Och ibland kan saker vara fördolt för dem, man har förträngt vissa saker och så. Men man har inte orkat berätta riktigt.
Och om barn, man märker då att barnet nu berättar en helt ny version, säg då aldrig, jaha, men så sa du inte förra gången, vad är det som gäller egentligen nu då? Utan säg hellre, men vad spännande att du berättade så här nu. Men nu börjar vi lära känna varandra riktigt bra, du och jag. Alltså att jag ser att du berättade lite annorlunda och det tycker jag är bra. Och så småningom, det ska bli så spännande att se var vi hamnar till slut. Det var att tala med. O står för organiserad aktivitet, att göra saker med barnen. Jag har varit inne på det här med leken som är kanske det allra viktigaste. Organiserad aktivitet, det kan vara fotboll, det kan vara att vara med i kulturskolan och göra sådana saker där och så. Teater, musik. Det som för mig här har varit viktigt är, för här blir det så viktigt just att barn är så olika. Och det är viktigt att vi har liksom en rätt bred meny med många olika saker. Alla barn passar inte för fotboll eller för musik, men några gör det. Och att vi kan hitta varje barn här, att se vad är det som skulle hjälpa det här barnet mest. Att få komma ifrån allt det här svåra som har varit, också hitta ett språk för hur man uttrycker det. Så här krävs ganska mycket fantasi från oss som möter de här barnen. Och också att vi har tillgång till tillräckligt mycket att välja mellan. Att kunna erbjuda de här barnen. Men det är en väldigt viktig del i arbetet med barn på flykt, att se till att de kommer in i olika aktiviteter av det här slaget. Både av de här skälen jag varit inne på, men också för att skapa ett nytt kontaktnät för dem. P till slut i stoppmärket, det står för parent support, alltså stöd till föräldrarna. Och det tycker jag har fått lära mig efterhand mer och mer hur viktigt det här är. Om vi bara erbjuder, det har vi sett också i arbetet internationellt i flyktinglägren, om vi bara gör ett program till stöd för barnen, till exempel en lekverksamhet eller någonting sånt där, och så lockar dit barnen då, så kan föräldrarna ibland bli ganska oroliga. Vad är det ni håller på med? Vi vill ha koll på detta. Och ibland, i värsta fall, så tar man barnen därifrån för att man känner sig otrygg med vad det är vi gör med deras barn. Så att om det är viktigt med föräldrasamarbete i all annan verksamhet, om vi nu är på bibliotek eller på i förskola till exempel, eller inom barnhälsovården, så är det tredubbelt viktigt när det gäller de här familjerna. Att vi aldrig glömmer föräldrarna, utan att vi har med dem i allt vi gör. Förklarar, får med dem delaktiga i det här arbetet vi gör med barn. Jag vill också peka på här att föräldrastödet gäller också ställföreträdande föräldrar. Alltså de som inte är barnets föräldrar egentligen, men som har fått komma in och ta ett slags föräldraliknande ansvar för barnen. De behöver också stöd. När det gäller flyktingvågen 2015-2016 fick vi väldigt många ensamkommande barn, tonåringar ofta. Och så var det ganska många unga som arbetade och som engagerade sig mycket för de här barnen. Och där har jag suttit i rådgivningssamtal med, låt oss säga, 23-24-åringar som har engagerat sig för de här tonåringarna. Och sen plötsligt upptäcker jag har ju blivit hans mamma. Jag är 24, han är 16. Men jag är hans mamma, hur ska jag göra? Och då behöver man stöd. För det är ingen lätt uppgift. Det är en väldigt viktig roll man har fått, men den är svår. När man inte har mer erfarenhet själv. Och då behöver man mycket stöd. Så det är det som ryms i det här begreppet. Föräldrastöd med parent support. Ja, det är lite grann såna här enkla minnesregler i det här sammanhanget. Tiden håller på att lida mot sitt slut, så att jag ska inte bli mera så långrande, utan jag tänkte bara säga ett par saker till som jag tycker är viktiga som när det gäller att för en sån här fråga som ofta kommer upp, men hur ska jag orka? Hur ska jag klara av det här?
Det är så mycket man får, men det blir så jobbigt också. Jag kan nästan inte sova på nätterna längre. Tänker ju på de här barnen hela tiden. Alltså, det är inte klokt vad de har varit med om. Jag vet inte, jag känner mig så maktlös. Och det första är att inte arbeta ensam. Se till att man alltid har människor omkring mig som man kan prata med om det här. Och man behöver inte sällan bra handledning. För det är inte några enkla beslut som man står inför, och att hitta sin roll där och att bara göra rätt saker. Då behöver man både utbildning för den här uppgiften, men också hela tiden stöd både av sitt arbetslag och kanske av en handledare utifrån. Säg ifrån om det brister. Om du märker att det här klarar jag helt enkelt inte, det blir för jobbigt för mig, säg ifrån. För det ska arbetsgivaren se till att du får det stöd som du behöver i de här situationerna. Och du behöver återhämtning. Gör andra saker också. Se till att det vanliga livet inte blir för mycket lidande av det här. Men man behöver hämta kraft mellan varven för att klara av det. Det finns en sak till som jag tycker jag har lärt mig i, inte minst i biståndsarbetet utomlands när man är ute i flyktingläger, men också gäller här hemma, och som jag brukar trycka på, det dokumentera. Skriv gärna ner. Skriv dagbok. Gör det på enklaste sättet, någonting på ett sätt som passar dig. Det är ett sätt att liksom få ordning på sina egna tankar och veta, ja, få lite reda i saker och ting. Det kan också vara viktigt när man sen tänker tillbaka, vad har hänt egentligen under den här tiden. Det var svårt att komma ihåg det, det har varit så mycket. Då kan man gå tillbaka och titta i det här. Men behåll den här dokumentationen för dig själv. En sak som jag haft tyvärr anledning att få påpeka, det är var väldigt försiktig om du tar bilder på de här barnen. Och lägg aldrig någonsin ut dem på nätet. Alltså, det har tyvärr hänt en del sådana här missöden med det, och det var extra försiktig med det när det gäller de här barnen, för då det blir inte bra. Ja, jag vill bara sluta då med att säga att för mig har, jag brukar ibland få frågan, blir du deppig av att ha arbetat under så många år med barn som har haft sådana här stora svårigheter? Jag säger att jag har blivit en gladare människa av det, och det är nog mer hoppfull, därför att jag har fått möta så mycket överlevnadskraft hos de här barnen. Jag har blivit så imponerad och tagen av det. Och jag har fått vänner som jag tänker tillbaka på alltid. Så det har varit mer än värt mödan. Tack ska ni ha. Då får vi se om det kan komma några frågor. Ja, vi har fått in några frågor här, och någon skriver: har du ett förslag på vad man kan, ska säga i internationella sammanhang? Syftar alltså på en engelsk term för barn på flykt. Ja, det är ju väldigt vanligt, man säger refugee children, but you can say children as refugees. Precis som det går över nu mer och mer till barn på flykt. Någon frågar också om du vet hur vanligt det är med direkt avsiktligt våld mot barn bland de som kommer från Ukraina nu? Vi vet att det förekommer. Vi har sett flera sådana exempel. Men det här är ju sånt som, där finns så stort mörkertal. Vi kommer att få veta mer så småningom. För allt fler av de här barnen kommer att berätta om det här när det har gått en tid. Ibland kanske flera år, som jag var inne på. Men det att vi har fått vittnesbörd om det redan nu, det är inget bra tecken. Det här tycks inte vara ovanligt. Någon skriver också: tack för en viktig lektion, Lars. Jag är ukrainsk-svensk författare och jobbar med flyktingar från Ukraina genom kreativa workshops och sagostunder. Du svarade redan på en av mina frågor om det är viktigt att behandla, jobba med barn på flykt och deras modersmål. Ja, ett kort svar. Ja. Ja.
Absolut, och där har vi varit aktiva. Alltså, det finns ju mycket forskning också på det, att både för att man ska kunna få hjälp i de här svåra, alltså med krishanteringen så kallade för direkt då, så måste ju det från början ske på modersmålet om det ska bli bra och möjligt. Men vi vet ju också för att om tanken är så småningom att man ska stanna och lära sig svenska och komma in i vårt land och i vårt språk, så är väl förtrogenhet med modersmålet och att behålla det, och inte minst när det gäller det här känslomässiga, de här svåra känslomässiga sakerna, att kunna fortsätta att använda sitt modersmål, viktigt också för att man sen ska så småningom kunna lära sig svenska på ett bra sätt. Mm. Någon skriver också, hur kan man stödja föräldrar och barn? Jag tänker på de barn som är födda i Sverige men har föräldrar som har flytt från sitt hemland. De barnen har ju inte upplevt själva flykten, och jag tänker att de kan ha svårt att förstå vad föräldrar och kanske äldre syskon har upplevt. Ja, det är ju det här vi kallar för flergenerationseffekter som du börjar finna. Det finns en hel del forskning om det redan nu, och det är, så är det, att det här är ju sånt som kan finnas kvar inte bara i kommande generationer med föräldrar, utan också så småningom med deras barn, när de får barn. Så det är sådana väldigt långa processer. Och här behöver ju ofta alltså både föräldrarna hjälp, att, för det kan, det hänger ju ihop med hur mycket har föräldrarna själva kunnat bearbeta det de har varit med om. Hur mycket är fördolt där och mörklagt och förbjudet att tänka på och prata om. Och där barnen då med sin känsliga roll märker att det är någonting, men de kan inte prata om det. Och jag förstår som barn inte vad det är, men det måste ju vara någonting när de gör på det här sättet eller beter sig så här. Eller när jag aldrig får svar på de frågorna. Så föräldrarna behöver ju hjälp med det, både med sitt eget men också hur vi ska möta barnen i det här. Och hur mycket ska vi berätta för barnen, på vilket sätt ska vi göra det, när ska vi göra det. Och det beror på... Jag tänker på, som jag har jobbat med tidigare, flyktingar från Latinamerika till exempel, där det ofta har kommit upp så här, ska vi åka tillbaka till det här, vårt hemland med barnen? Och det är inte någon lätt fråga, för det beror ju så på hur det ser ut, om jag vågar själv, om jag är beredd att göra det. Och om barnen vill det så, men det är sådana frågor som dyker upp. Så det här kan vara ett långvarigt arbete under många år, och där man både föräldrarna men också ibland barn behöver hjälp med att handskas med det här. Mm. Och inte underskatta det, utan det här är så. Mm. Någon frågar om stopp finns beskrivet i skriften Möta barn på flykt? Ja, det gör det. Ja. Och någon frågar, vad stod O-et för nu igen? Organized activities, eller organized play var det från början. Alltså ordnade, det menade alltså att det är bra barn, det är bra att barn leker spontant också, men vi behöver ofta styra upp det. Vi behöver ordna, arrangera aktiviteter av olika slag, genomtänkta och bra. Och sen kan det innehålla en hel del inslag av spontan lek också, men som jag var inne på, att de här barnen behöver ofta en tydlig struktur för att de ska sen våga leka fritt. Mm. Någon skriver, på bibliotek händer det att det kommer barn utan föräldrar, och de kan ibland vara ganska stökiga. Hur ska vi hantera det? Vi vill ju lära dem hur man ska bete sig, vi vill ju inte bara skälla på dem. Nej, och det här gäller väl även andra barn som inte är barn på flykt, utan det är ett bekymmer som många bibliotek har. Jag har inte något riktigt bra svar på de frågorna, för jag är inte så hemma i biblioteksvärlden, men det jag tänkt ibland är att också här skulle man behöva mer föräldersamarbete. Man skulle vilja få dit föräldrarna också, ha möjlighet att prata igenom de här sakerna med dem, vilket kanske inte är så enkelt alltid när man jobbar på bibliotek. Det är lättare när man är i skolan eller på skolan, i förskolan. Det är mer naturligt då. Jag måste nog få passa på. Det här är en svår fråga. Jag har inga, jag tror att ni som finns inom biblioteken ändå har mera
bra uppslag där. Mm. Det är för att det är ju, samtidigt så är det ju också, biblioteken kan vara en jätteviktig resurs just för de här barnen. Mm. Någon skriver, om vi får ett barn till vår förskola som inte har någon svenska alls, hur gör vi för att möta barnet bäst? Ja, jag tycker man måste ju försöka få någon språkresurs till förskolan då. Mm. Det tycker jag de här barnen ska ha rätt till, någon form av språkstöd i förskolan. Mm. Mm. För att, ja, också när vi var inne på det förut, sådana skäl, det är viktigt att barn får stöd i sin egen modersmålsutveckling och också få hjälp att förstå. Alltså det här, vi har diskuterat så här, rätten till tolk. En del har fått för sig att de här barnen som kommer från Ukraina nu, där som inte är alltså asylsökande utan är här med massflyktsdirektivet och inte skulle ha rätt till tolk, hjälp, men det har de. Så det ska finnas. Mm. Där ska man bråka som förskolepersonal om man inte får det sökt. Mm. Någon frågar också, vad gör man om barn på flykt leker krig? På biblioteket eller på förskolan? Mm. Det där är en svår fråga som jag har pratat mycket om, därför att på ett sätt är det naturligt att barn som har upplevt krig behöver få hantera det och bearbeta det. Och det där kan man tänka lite olika om, det vet jag bland förskolepedagoger, man har lite olika syn på det. Ett sätt att möta det som jag tycker har verkat kunna fungera bra, det är att säga ja, ni får leka krig där och då under de omständigheterna med de reglerna. Vi kan inte ha krig när som helst och vi kan inte ha krig till exempel här inne nu när vi ska ha samling, det går inte, utan vissa tider utomhus och med vissa regler, och då kan man ju också hävda att även krig gäller faktiskt vissa regler. Mm. Så att man inte liksom, kan vi säga, moraliserar och bannar barnen bara för att de leker krig, för att det är inte så konstigt att de gör det om de har en massa egna krigsupplevelser med sig. Men det måste vara ordning och reda också här. Mm. Någon frågar, var någonstans kan man lära sig mer om verktyg att jobba med barn och vuxna på flykt? Jag själv jobbar mest på bibliotek och har ibland jobbiga situationer som det är viktigt att jag hanterar på rätt sätt. Ja, det är det här man har rätt till handledning. Det ser ju väldigt olika ut på olika håll i landet. Men det ska ju finnas kompetens. Alltså i många kommuner har man ju en särskild enhet som arbetar med flyktingfrågor och med flyktingsamordnare och allt vad man heter, och socialsekreterare som är särskilt kunniga på det här området. Då tycker jag man ska vända sig dit. Om biblioteken, det är naturligt att man vänder sig till den kommun där man arbetar och säger att det här problemet har vi behöver hjälp, vi måste få mer utbildning och handledning och stöd i det här om det ska bli bra. Sen finns ju också på många håll, har ju när det gäller småbarn, så har ju inom barnhälsovården, så regionernas barnhälsovård, finns ju mycket kompetens kring de här frågorna. Och också inom, men där är också, det är så olika, det är min erfarenhet, men det finns inom elevhälsan i skolan kan också finnas väldigt fina resurser som där man vet väldigt mycket om barn på flykt, men det är lite olika. Man får inventera och se vad man har där man arbetar. Mm. Mm. Någon vill att du nämner namnet på journalisten som åkte runt och intervjuat barn i krigssituationer. Roger Rosenblatt heter han, amerikan, och jag tror att boken heter Krigsbarn helt enkelt. Jag minns inte exakt titeln på den, men Roger Rosenblatt heter han. Han har skrivit, boken finns översatt till svenska. Någon frågar också, är det samma risk och friskfaktorer för äldre barn, alltså de som är kanske 16-18 år? Ja, alltså i princip är det. Det är inte så stor skillnad faktiskt. Mm. Då tror jag att jag har ställt frågorna som har kommit in. Någon skriver, tack för en fantastisk föreläsning. Jag har lärt mig massor idag som även kan appliceras på andra områden i livet.
Och det så håller jag är med. det. Och det var en rolig kommentar, därför att det är precis min egen erfarenhet också. Jag brukar tänka det att just i arbetet med de här barnen det har varit en väldigt viktig skola, och där jag har lärt mig förstå mycket av det jag sett möter hos alla andra barn också i vissa situationer. Då är det nog dags att avrunda den här delen i vår föreläsningsserie. Stort tack till dig, Lars, för att du tog dig tid att föreläsa för oss idag. Det blev en lärorik timme, och jag tror att vi alla känner att vi måste hjälpas åt att få barnen att känna hopp igen.